13.50 eh, bestämmer k-hunden för en rätt linje som har riktningskoefficient k är lika med 2 och går igenom punkten 3 och 8 och 0 och 7. Kom ihåg bara att när vi har vi har hela tiden y är lika med kx plus m. Jag måste berätta det hela tiden. Så vi har x som är 3 och y som är 8. så har vi 8 är lika med K är 2 så 2 gånger 3 plus M. Då har vi 6 plus M är lika med 8 så har vi minus 6 minus 6 så M är lika med 2. Då har vi I är lika med 2x plus 2. Vi nu då eh, Ja, skriver jag här. Då har vi y som är 7 är lika med 2 som är k multiplicerat med 0 som är x plus m. när Är 0 så har vi m är lika med 7 så har vi y är lika med 2x plus 7. De är parallella använder ju dessa ord som ni har lärt er innan.